Tjenixen. Nu är det som så här att jag var inne på YouTube nyss och Jag var inne för ett tag sedan på YouTube och såg en video från Lucius Vegas, heter han just nu. Han hette Slaskmorsan förut och för ett tag sedan så heter han Hydras mamma, tror jag det heter. Skitsamma. Ni bör veta vem jag menar. I alla fall, han gjorde en video då om att det kommer komma en demonstration den 13 juni. Det är alltså om 2 dagar. Det är på en lördag och det var 15-19, tror jag det var. Vänta, är det älgen som ligger här eller vadå? Då kommer jag bli crushad alltså. Nej, det är inte älgen. Den är nämligen kvar i det området, men i alla fall. 15-19 på lördag den 13. Jag tycker som så här. Vi har haft tillräckligt med demonstrationer. Nu är det fan nog alltså. Det här är det sista vi behöver. Så att jag uppmanar verkligen alla som tänkt gå på den där att stanna hemma istället. Man kan sprida sånt här på sociala medier. Det är mycket bättre. Och vi alla vill bli av med den där skiten. Så att, och sen sprid den här videon. Sprid Lucius Vegas video också. Så att folk får upp ögonen och vaknar någon gång. För det här kan inte pågå hur länge som helst. De här demonstrationerna som de har haft, det tycker jag räcker. Man kan inte hålla på så här. Det blir bara värre och värre. Och det är risk att det blir våldsamt den här gången, tror jag. Det blev ju det förut också, men att det kanske blir värre. Och det är lika bra att undvika sånt där skit, tycker jag. Så att jag hoppas det liksom får ett slut nu och folk slutar. Det här är inte vad Sverige behöver, det här är inte vad Stockholm behöver. Så att om det här fortsätter, då kommer det bara bli värre och värre. Till exempel idag så var det 1588 nya fall. Smittade då. Så att det verkar som att det är på uppgång. Eller så har de bara ökat testningarna. Men oavsett så är det inte bra alls. Så att sprid det här. Sprid Lucius Vegas video. Jag uppmanar att fler influencers går ut och gör videos om det här. Och så vi kan stoppa den här grejen. Vi har 2 dagar på oss. Det är inte omöjligt. Sen vet vi inte om de får oss tillstånd eller inte. Det är upp till polisen. Men om polisen nekar så kanske de ändå genomför den som de gjorde sist. Så vi får se vad som händer. Men jag hoppas att fler influencers ska hjälpa till här så att folk får upp ögonen och vaknar. Det här är inte kul alls faktiskt. Jag tycker synd om någon som är äldre och inte vågar gå ut alls och har varit i karantän i flera månader. Det är inte schysst. Det är inte schysst. Vad jag har fattat det som så har det lugnat ner sig mycket i USA. Vilket är väldigt bra för att visst, det är viktigt för vissa, men och det kanske är nyttigt, men just nu är det absolut inte rätt tid alls. Det kan man vänta med ett tag tills den här skiten är över. Puss.